Hallå allesammans, varmt välkomna ska ni vara till dagens FIFA-video. Idag så är det torsdag, ni vet vad det betyder. Division Rivals och Weekend League-belöningar. Alltså helgen som var så spelade jag faktiskt inte Weekend League. Jag tog liksom en week off typ. Jag spelar Weekend League nu varje vecka sedan det kom. Så jag tyckte det kunde vara nice faktiskt att ta en vecka av liksom det jag inte spelar Weekend League alls. Och det var lite segt kan man ju tycka med tanke på vilket Team of the Week vi har den här veckan. Jag tänkte vi ska gå igenom det alldeles strax. Jag tänkte vi ska kolla på den nya SBC:n som kom igår också. Jag har inte riktigt bestämt mig om jag ska göra någon av de SBC:erna faktiskt. För jag tycker att Khedira ser ganska nice ut. Men i alla fall vi ska ta och kolla på Team of the Week i alla fall. Och till att börja med då i mål så har vi ingen mindre än Sommer. Ett 86 rated kort som jag tycker ser ganska bra ut. Han kostar lite över 30k bara, vilket är ett ganska bra pris för en 86 rated målvakt måste jag säga. Han ser faktiskt väldigt väldigt bra ut. Som den första mittbacken då så har vi högerbacks Kimmich. Det är faktiskt riktigt nice att Kimmich får en inform. Han kostar typ ja någonstans 100k någonting. Han har ganska bra stats alltså. Det är synd att han inte är mittfältare. Han har 75 pace, 70 skott, 84 passning, 83 dribbling, 78 försvar, 75 fysik. Väldigt, väldigt väl balanserat kort måste jag säga. Som den andra mittbacken då så har vi Daily Blind och han kan inte vara dyr alls. Han går för typ, ja men 18k någonstans där. Kanske blir väl använd i SPCs nu kan jag tänka mig. Som den sista backen då så har vi Tete ifrån Lyon. Ser ut som ett ganska bra kort faktiskt ändå. Helt okej. Okay. Ja, han går lite över discard så han är inte superduper bra liksom. Ziyech har vi på höger mittpositionen och han har ju fått tidigare inform. Det här är hans andra inform tror jag om jag inte minns helt fel. Synd att det här kortet inte var cam faktiskt för han har väldigt bra stats för våra cam. 93 skruv, 93 uthållighet. Ja, 2 stjärnor fel, fått 4 stjärnor finter, 80 pace och 2 skott, 89 passning, 85 dribbling. Väldigt, väldigt snyggt kort faktiskt. Väldigt bra stats. Och på mittfältet då så har vi Witzel som får sin första inform där FIFA. Jag möter inte det här kortet lika mycket som jag trodde att jag skulle göra. Det här kortet ser väldigt bra ut, alltså välbalanserat så inåt. 74 pace, 77 skott, 80 passning, 81 dribbling, 77 försvar, 84 fysik, 3 stjärna felfot, 4 stjärna finter. Alltså hade jag fått det här i min playpick, jag hade varit väldigt nöjd med det. Han ser väldigt, väldigt bra ut måste jag säga. Och sen har vi en spelare som många har längtat efter ska få ett till specialkort. I och för sig så har han sin UCL live-grej, men den är ganska dyr. Men nu har han alltså fått en inform efter sin match mot United som går för lite över 200k. Ett väldigt, väldigt bra kort, alltså wow! 73 pace, 70 skott, 80 passning, 79 dribbling, 85 försvar och 85 i fysik. Medel work rate. Jag spelar ganska mycket med Fabinho, jag tyckte han var väldigt, väldigt nice. Väldigt dyr nu dock, 230k för honom. Som höger mitt så har vi en spelare som verkligen har spelat bra den här säsongen. Det är Pepe ifrån Lille, som även ryktas vara på väg till Arsenal faktiskt. Han går för lite över, ja, lite över discard, typ 17-18k. Ser ut som ett väldigt, väldigt bra kort. 89 pace, 84 skott, 76 passning, 85 dribbling, 3 stjärnor felfot, 4 stjärnor fin. Inter. Bra supersub faktiskt. Väldigt, väldigt bra supersub. Men det är ju egentligen front trion som folk bryr sig om mest idag. Vi har alltså Gabriel Jesus till att börja med som går för lite över 200k. Jag har Gabriel Jesus Champions League-kort, men jag tycker det är bland de sämsta korten jag spelar med på hela året tyvärr. Så jag vet inte, om man vill pröva hans inform kanske, så kanske det är bättre. Vi har alltså Griezmann också som får en inform här. Kostar typ 850k någonstans där. Ett väldigt, väldigt bra kort. 91 rated, 90 pace, 89 skott, 84 passning, 90 dribbling, 74 fysik. Vänsterfoten tyvärr som jag inte är jätteförtjust i egentligen. 3 stjärnor fel fot, 4 stjärnor finter. Väldigt, väldigt bra finess på Griezmann dock, det måste jag säga. Men vi har ju såklart the main man himself på strikerpositionen. Messi, 96 rated, forward in form, 90 pace, 93 skott, 92 passning, 98 dribbling, 66 fysik, 4 stjärnor felfot, 4 stjärnor finter, medel work rate. Det enda som är dåligt med det här kortet är hans uthållighet. Han har alltså 77 uthållighet på hans in form, vilket gör mig helt chockad typ. Han går fast alltså typ 2,9 till 3 miljoner, 2,8 till och med. Okej, då har han gått ner lite sen igår, till och med 2,7, 2,6. Fortfarande väldigt, väldigt mycket för Messi, men det är ett helt insane kort verkligen. Bänken är väl sådär, Asensio, högst rated, Carcelo, Gonzalez, Duncan, Simeone, Poulsen från Leipzig. Och sen har vi lite andra trash informs. Vi har Danny Ing som sänkte Arsenal i veckan, GG. Men som sagt, jag tänkte att vi ska ta och hämta våra Division Rivals belöningar. Och jag lyckades bara komma rank 2 den här veckan. Men jag brukar alltid ta alternativ 2, för då får man ett guldpaket premium jumbo. Man får ett sällsynt av spelare, ett megapaket. Jag funderar faktiskt på att ta en tradables den här veckan. Fast nej, jag tar nog faktiskt alternativ 2 ändå. Jag vill kunna sälja mina spelare, så vi kör på det såklart. Rivals rank 2 avklarad. Vi får alltså ett guldpaket premium jumbo, ett sällsynt av spelare, ett megapaket. Och jag hann som sagt inte spela så mycket Rivals den här veckan. Jag landade på rank 2 som sagt. Och
Och det här stannar alltså poängen på 14 830, jag hade 15 och 8. Rank 1 var 22 440, rank 3 5 380. Så rank 1 hamnade på typ samma som förra veckan, så det var inte så jättestor skillnad. Jag tror folk har slutat spela Rivals ganska mycket nu, när folk inte bara pallar helt enkelt. Men vi har alltså ett guldpaket Premium Jumbo, ett sällsynta spelare, ett megapaket. Vi tar och börjar med guldpaket Premium Jumbo gör vi faktiskt. Vi brukar aldrig få någonting bra i de här paketen, och det är inte det här fallet heller. Får se om det kan vara en border i alla fall. Det är det inte, ajajaj. Tyskland, forward, Ut de Jong, Petersen, Postigo. Ska vi se om det är någonting av dubletterna? Nej, absolut ingenting alls. Inte ens någon högt ratad spelare. All right, vi kör väl megapaketet också. Så tar vi och avslutar med 50k-packet och, ja, som sista paket. Ingen åker till det här paketet heller. Är det någon boards? Nej, what? Spanien, höger mitt. Vem är det? Sarabia, ajda. Pablo Sarabia, Kiko Casilla. Det här var ju jättedåligt paket verkligen. Jättedåligt megapaket, wow. Det enda som är bra med de här megapaketen är att man får lite konditionskort liksom. Okej, det sista då, så det är 12 stycken spelare. Alla är rare, kom igen nu då. Snälla, ge mig någonting bra, EA. Snälla. Nej, det är ingen walkout i det här paketet heller. Det är säkert inte ens en boards. Alltså, vad i hela friden? Rogani, 82 rated. Är det ett skämt eller? Heaton, Arias, Mina, Babacan, Mendy, Bustos, Quintero, Rogani, Borja Valero. Alltså, det här var så dåligt, så det är helt orimligt. Ja, det där är det värsta jag sett på länge. Alltså 82 rated som högst i våra Division Rivals belöningar den här veckan, wow. Det är också såklart kommit nya Futmus, SPCs, Bruma, Sami Khedira och Alexandre Lacazette, de tre nya spelarna som försvinner om 8 timmar faktiskt. Och de här spelarna är faktiskt inte superduper dyra. Bruma kostar 28k enligt Futbin. Vi kan ta och kolla på kraven. Det borde vara ganska lätta krav faktiskt, med tanke på att han har ganska lågt ratat kort. Man behöver alltså minst 3 Bundesliga-spelare. Man behöver en Team of the Week eller Foot Champions-spelare. Max 4 spelare från samma liga, ett totalbetyg på 83, vilket kan bli ganska billigt faktiskt. Lagkemi på minst 75. Så det här löser man väl typ lättast med ett Bundesliga lag egentligen. Eller ja, just det, man får bara ha max 4 spelare därifrån. Men det lättaste är nog att ta typ Ta och alla de där, ni vet vilka jag snackar om. Sami Khedira dock är jag ganska sugen på att göra, för han kan faktiskt, jag vet inte, jag är lite sugen på att pröva Khedira ändå och kanske byta ut Matuidi. Och det här laget är ganska lätt faktiskt. Minst en Serie A-spelare, minst 3 Tysklandsspelare, max 6 spelare från samma land, 84 ratat lag och 65 i lagkemi. Som ni ser så har jag redan ganska många av de här spelarna. Så det enda jag behöver köpa, det är Sokratis, Mustafi, Kovacic, Fabregas och Mandzukic. Resten har jag redan liksom. Jag funderar ändå på att spara de här lite högt ratade spelarna ifall det kommer en bättre SPC ändå. För jag menar, jag behöver egentligen inte ha Khedira, utan jag skulle bara kunna byta honom mot Matuidi liksom, om jag tröttnar på honom. Å andra sidan så tror jag nog faktiskt att Matuidi är bättre, för jag tycker att Khedira ser lite väl seg ut. Alltså han har ändå 60 pace, vilket är ganska lite. Annars har han ett ganska bra kort, 78 pace, 82 skott, 80 dribbling, 83 försvar, 85 fysik. Och han har den här lilla längden som inte Matuidi har, eller Wijnaldum för den delen. Han har 89 styrka, 79 uthållighet, helt okej skottkraft ändå liksom. Så jag vet inte om jag ska göra Khedira, vi får se helt enkelt om jag beslutar mig för att göra honom. Men den som är dyr den här dagen är alltså Alexandre Lacazette. Och för att klara honom så behöver man minst 4 Premier League-spelare, men behöver minst en Arsenal-spelare, max 4 från samma land, 86 i betyg och 80 i kemi. Och här har jag gjort en liten koncepttrupp om man vill göra det, samma sak här. Handanovic, det här krävs ingen lojalitet för, jag säger bara det nu som ni vet. Handanovic i mål, De Vrij och Otamendi på mittbackarna. Och för att få den här serialänken då så kör vi Icardi som våran högerback, Sokratis på vänsterbacken, Gündogan som mitten CM, Bernardo Silva på högermittpositionen får länka upp med Mesut Özil på kompositionen, Alexis Sanchez och Mkhitaryan som länkar upp fint med varandra, och Alexandre Lacazette himself uppe på topp. Alltså det enda som är med Lacazette, det här är hans kort. Alltså 85 pace, 85 skott, 73 passing, 87 dribbling, 73 fysik, 4 stjärn i felfot, 4 stjärn i finter. Alltså det enda som skiljer från hans Team of the Week som man kan köpa för typ 200k, alltså det är nästan ingenting alls. Så jag hade inte rekommenderat att göra det här Futmus-kortet egentligen. Man kan lika gärna köpa hans inform ifall man inte är nöjd med honom. Det är såklart, har man massa untradeables och vill slänga in dem i den här SPC:n, fine. Men jag skulle inte ha gjort den här för 160k eller vad den kostar, med tanke på att man kan köpa hans inform för typ lika mycket, eller ja, några tusen mer, och man får liksom möjligheten att sälja honom om man inte tycker han är skön.
Och sen skrev EA också för någon dag sedan att de kommer släppa massa ikon-SPCs under den här perioden också. Och Rui Costa släppte de i förrgår, igår så släppte de Roy Keane. Och ja, så är man sugen på att göra Prime Roy Keane så kör hårt. Jag kommer nog inte göra någon Prime-ikon-SPC i alla fall. Men det är ändå kul att de lägger in det, och det är kul att de väljer att man bara kan göra en spelare, så man slipper göra den här gruppgrejen, för den var svindyr. Och jag kommer spela Weekly faktiskt till helgen, så vill ni se det så kolla gärna in min stream, finns en länk i beskrivningen till den. Lämna en kommentar vem ni fick gärna player pick den här veckan. Glöm inte heller att prenumerera och lämna en like om ni diggar den här videon. Så hörs vi i nästa video, ha det bäst, tjus!